Välkomna till podden Riksronden här på Riks. När vi spelar in är det 8 september. Och vi tänkte ta upp två, vad ska man kalla dem? kollegor blir väl lite fel att säga. Men två poddar i två av hos Sveriges största medieredaktioner. Ja. På Dagens Nyheter heter den Älskade Politik. Och i Sveriges Radio så kallar de podden Dagens Eko. De som kommenterar dagsaktuell politik och resonerar lite mer öppet kring dem. Och de tog ju upp nu i veckan Sverigedemokraterna, båda de här poddarna, och jag slås av att de ändå visar någon typ av respekt ändå, alltså att Sverigedemokraterna är ett parti som är stort, som har stort väljarstöd och resonerar mera kring partiet än vad jag tycker medierna har gjort förut. Ja, det är ju så att partiet har ju blivit större och större och det ingår i regeringsunderlaget, så att det vore märkligt om man till slut inte visar någon form av respekt. Ja, för jag tycker att de har liksom varit mera liksom megafoner åt Socialdemokraterna och Centerpartiet, ja. Liksom hålla på och bjäbba hela tiden som om de är debattörer med ett parti, och det är ju väldigt oprofessionellt för en journalist. Men gör de inte det här också? Framförallt i Sveriges Radios podd där Pontus Mattsson, han kommer in sen. Det är väl det vi ska kritisera lite grann. Jag förstår vad du menar. Ja. Man pratar om Sverigedemokraterna, hur viktiga de är, och man försöker kanske förstå deras, ja, nej, nu ska vi inte vara för snälla. Men man talar i alla fall om deras politik. Men någonstans så finns det i alla fall, det kanske finns en respekt, men ibland så ser man en total oförståelse. Ja, jo, men det är ju en annan sak att journalister... Det har alltid funnits en skillnad med hur journalister ser på samhället och hur politiker ser på det, liksom partier. Så att, men naturligtvis är de kritiska. Det är men en av de saker som gjorde att vi tog det här ämnet, det var ju det att vi märkte ju att, och vi har pratat om det förut här på Riksronden, att politiska kommentatorer ger ofta så stor betydelse åt det politiska spelet. Mm. Alltså strategier, hur man väljer att gå fram med vissa frågor för att man kanske tjänar på det och så vidare. Som om verkligheten inte skulle finnas. Mm. Det vill säga, är det så att man vinner på att tala om nödvändigheten av att sänka bensinpriserna? Om man nu är så att man går fram och säger vi måste sänka priserna på bensin, är det bara för att man vill vinna på det i politiken, eller handlar det om att man vet att människor behöver sänka bensinpriser? Mm. Och det är väl kanske både och, för de hänger ju ihop, jo, naturligtvis. Men det blir ju orimligt när man som politisk kommentator utelämnar verkligheten. Jag menar, om man talar om detta faktum att vi har fått ett nytt parti i Sverige som nu har blivit Sveriges näst största parti i riksdagen, och inte beskriver den ofattbara framgången med att det är ett parti som svarar mot en verklighet som människor upplever, då blir det helt obegripligt. Precis, där finns det fortfarande en brist. Men jag tycker ändå de kommer in på det. Till exempel det här med när man diskuterar Jimmie Åkessons framtid och hans popularitet, så säger man ju det. Att han framstår som så autentiskt, liksom, att han är en vanlig människa. Och då ställer de ju frågan, är det en PR-grej? Eller är han sån? Och då säger de andra, nej, men han är nog sån. Ja. Alltså det finns liksom vissa nyanser börjar komma i journalisternas bevakning av Sverigedemokraterna. Att man är inte bara pang, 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 det är si och så. Utan man ändå har en liten öppenhet kring... Det där var nog idéns podd. Jag tror att det var Thomas Ramberg, där, deras politiska kommentator, som sa det där mot slutet. Och det blir ju lite paradoxalt. För någonstans så måste de ju naturligtvis ge ett erkännande till det här partiet som vinner så mycket och vinner så mycket framgångar. Och någonstans så bör de väl också kanske känna lite att de kanske har rätt och sådär. Men det är klart att DN är ju en liberal tidning, en liberal ledarsida. Sveriges Radio, ja, vad säger ni kära tittare? De ska ju vara opartiska. Just det. De ska vara det, och vi finansierar dem med våra skattepengar. Men hur opartiska är de? Vad jag vill komma fram till, det är ju det att de kanske måste ge ett sken, en aura av att de har någon slags objektiv analys. Där man inte så att säga ger rätt till någon eller ger fel till någon. Även om DN borde kunna tillåta sig, eftersom de är uttalat liberala. Men om det är så... Här ser man ändå i så fall gränserna med att man alltid ska vara så objektiv. Till slut så kanske man inte kan förklara saker. För att tänk om det är så objektivt i verkligheten att Sverigedemokraterna har haft rätt.
eller låt oss säga så här, att det är högst rimligt att säga att Sverigedemokraterna har haft rätt om invandringen till exempel. Just det. Mm. Vilket många svenskar idag skulle säga. Då blir det ju svårt att tala om det om man fortfarande inte får säga att de har haft rätt. Nej, just det. Precis. Men det är ju, vad heter han, politiska kommentatorn i Sveriges Radio där? Pontus Mattsson. Han formulerar det så här: de anser att de har fått rätt. Ja, exakt. Precis. Så det är kommentatorns position så att säga. Men då, han säger ju ändå det, och det, jag tycker det är ett framsteg jämfört med hur media har varit förut. För då har de ju aldrig ens tillnärmelsevis varit inne på att ens tala om att de skulle kunna ha rätt. Liksom. Och vad som har hänt sedan de här poddarna spelades in, det är att vi har fått nya opinionsmätningar. Mm. Och som visar att SD har gått framåt under den här perioden som Richard Jomshof har fått så mycket kritik för att han var rak i sin kritik. Trots koran. Just det, precis. Men du, jag tänkte att vi kan lyssna på ett litet avsnitt. Och det här är då i DNs ledarpodd. Och vad jag menar att vi ska lyssna på här, det är hur man beskriver då att Sverigedemokraternas framgångar och Jimmie Åkessons framgångar, man pratar om Sverigedemokraterna och partiledaren, de bekräftar hans tes att han har haft rätt. Vi ska lyssna här på hur man beskriver det här. Men alltså, när han vunnit alla val han har lett partiet, det har alltid gått framåt. Det tycks liksom bekräfta hans tes att han har haft rätt och alla andra partier och partiledare har haft fel. Han är liksom den som har framtidsbudskapet. Ja, och vad jag vill komma åt här, det är då att man beskriver det här att Jimmie Åkesson och Sverigedemokraterna har haft rätt. Det är en tes som Jimmie Åkesson driver. Och vad som är intressant, det är att det blir så ambivalent här. För det är klart att Thomas Ramberg vill inte sitta i DNs ledarpodd och säga att Sverigedemokraterna har haft rätt. Nej. Eller att det framstår för allt fler att Sverigedemokraterna har haft rätt. Mm. Och det är därför de fortsätter växa i opinionen. Mm. Utan då gör han det till en tes hos Jimmie Åkesson. Mm. Och man framställer det då som att Sverigedemokraterna anser, de tror och så vidare. Och det blir hela tiden det här relativa. Mm. Men någonstans så måste man väl en politisk kommentator våga säga att ett parti har haft rätt. Mm. Nej, vi lever i postmodernistisk tidvarv och då kan journalisterna backa in i det där att det finns olika verkligheter och det är lite flummigt lite hur som helst. Ja. Så var det ju inte förr. Då ansåg ju på Lennart Hylands tid då ansåg ju journalisterna att de skulle ju rapportera det de såg. Just det. Och då kunde de ju, då skulle de ju kunna säga, jo men utifrån det här och det här så har de ju fått rätt. Ja. Alltså så skulle man ju kunna som kommentator säga. Det här är ju då DN, så det är inte public service. Nej. Så de är inte tvungna att vara opartiska. Och det är en liberal ledarsida, men det är klart att det svider ju för DN som då har varit så starka motståndare mot Sverigedemokraterna att sitta och säga att Sverigedemokraterna haft rätt. Det ska noteras att den här personen, Thomas Ramberg då, han jobbade i många år på public service. Just det. Mm. Och det var kanske ingen slump då att någon från public service går till DN och inte till Riks. Mm. Apropå public service politiska inriktning, om man säger så. Mm. Vi kan ta ett exempel till. Ja. Och det är ett liknande, kan vi säga. Och då handlar det mer om att Sverigedemokraternas politik har blivit mainstream, att de andra partierna har närmat sig Sverigedemokraterna. Och också det faktum att en del av den politik som har varit Sverigedemokraternas kärna under de här decennierna, alltså en minskad migration till Sverige, har nu blivit mainstream. De andra partierna har i stor utsträckning tagit över det. Ja. Det är väl ett ganska gott betyg till ett parti? Just det, att alla andra faller in bakom Sverigedemokraterna och tycker likadant. Ja. Så att, alltså, vad man kan fundera på här, det är lite grann här, alltså man skulle sätta en rubrik på just det här. Så hanterar DN att SD har fått rätt, ungefär. Hur ska man förhålla sig till att det parti som man själv antagligen, jag kan inte alla detaljer, under många år har sett som någonting som katten har släppt in? Mm. De får ju rätt. Mm, ja. De andra partierna anpassar sig. Ja, precis. Det är så. Det är en väldigt speciell situation. Ja. Eftersom de gamla partierna och medierna har varit så starkt kritiska just mot Sverigedemokraterna. Alltså kommer in ett nytt parti som Miljöpartiet när det kom in. Då sa man, ja men de är flummiga. De förstår sig inte på det här. Så att säga. Då kan man ju ändå liksom
ta med dem sen i och se dem som ett vanligt parti. Men Sverigedemokraterna har man ju skällt ut så ja, i vassen. Och, så det blir ju en sån oerhörd prestigeförlust. Ja. Att man sen får erkänna att allt vårt gläfsande har, har varit fel. Mm. Men vi måste komma över det och vi måste också från vår sida så att säga, de som tycker som vi, vara lite vad ska man säga, ödmjuka och förlåtande. Ja, de kommer ju ändå till rätt ståndpunkt. Ja, jag förstår. Men det där är ju ett intressant ämne då. Alla de människor som har fått skäll, kanske har förlorat jobb och prestige och så vidare. Mm. Ska de då plötsligt, när etablissemanget nu börjar erkänna vi hade fel, ni hade rätt, försiktigt och på olika sätt som vi ser här, ska de då personer liksom förlåtas? Ja, det är precis. Men det är det. Den som har, nu kommer jag inte ihåg det Churchill-citatet, men han hade ett underbart citat om hur det är när man ligger i underläge, hur man ska vara, och när man får ett överläge, då ska man vara generös. Ja, ja, ja. Alltså, det är viktigt att... Mm. För att annars så går de ju tillbaks till den gamla positionen, och det vill vi ju inte. Nej, visst. För det finns ju många fler aspekter här också än bara de politiska åsikterna. Det här är med, rent materiellt konkret. Det här är människor som arbetar, får sin lön av en tidning som har är en liberal tidning. De kan inte rakt upp och ner bara säga SD har haft rätt i allt. Hur ska de då kunna jobba vidare på DN? Ja, men förstår du vad jag menar? Det finns ju också sådana aspekter av institutionella aspekter. Man är del av ett etablissemang som har levt på att säga att de där har fel i allting. Då är det inte så lätt att plötsligt flytta. Nej, att liksom erkänna att man har fel, det är ingen lätt sak. Nej. Sen kan vi också, alltså, vad vi kommer åt här någonstans, vi kanske tappar bort lite grann, det är ju det att man ger egentligen SD rätt här. Man erkänner att de har fått rätt, men man fortsätter att tala om det som om det bara vore en slump. Ungefär som om att det är resultatet av en smart strategi. Man talar inte om verkligheten. Det var ju det som var en av våra utgångspunkter. Ja, precis. Nej, men det är liksom man hör hela tiden att det är en bubbla. Man sitter i bubblan och det verkar nästan som om man pratar med andra journalister. Liksom, man har inte vad heter det, Storuman och Sturup och andra... småorter i sin tankevärld, utan det är den här kretsen av proffstyckare som man befinner sig i. Och det är lite det är alltid synd det där. Jag gillar inte det, att man blir så begränsad. Du, ska vi lyssna helt snabbt också på någonting från Sveriges Radio? Ja. Då ska vi se, och då är det nog deras gäst där, Pontus Mattsson, som uttalar sig om korankravallerna. Mm. Och han kommenterar att SD kallar det för korankravaller, och vi gör ju det också. Mm. För andra kallar ju det för påskupplopp. Och han menar på då, och frågan var ju där, hur SD gör politik av korankravallerna. Just det. Som om korankravallerna inte skulle vara ett resultat av den politik som har förts i Sverige. Alltså totalt kontextlöst. Ja, exakt. Totalt kontextlöst. Och här blir jag mer kritisk. DN, där tycker jag som du sa, ett erkännande. De famlar, de vet inte, de ger rätt utan att göra det helt och hållet. Sveriges Radios podd här, där är jag väldigt kritisk. Och vi ska lyssna på hur man beskriver då detta faktum att Sverigedemokrater talar om korankravaller i Sverige som en konflikt mellan olika religioner och olika kulturer. Det låter så här. Så att den bild som ges och det som beskrivs det är ju kravaller mellan polis och folk som bor i området eller har rest dit i området för att bråka. Det har ingenting med oss boende att göra. De är bara här för att bråka. Och det här menar ju då Sverigedemokraterna visar på en konsekvens av vad de har varnat för under många år. De kallar ju hela konsekvent korankravallerna, en sorts officiellt namn i många medier och så talar man om påskkravallerna, men SD menar ju att det är korankravaller, att det handlar om muslimer som är upprörda för att Koranen ska brännas, och det är viktigt för dem att betona att det är just det och att det har en religiös botten. Ja, Dick, vad säger du? Är det tack vare Sverigedemokraterna som det här blir en religiös konflikt, eller vad säger du? Nej, alltså det är ju... Men det är hela den officiella Sverige vill ju inte erkänna att den här problematiken finns. Mm. Därför att det strider mot
hela grund värderingen som har vuxit fram på 1900-talet om välfärden och så, där vi har ju blivit mer sekulariserade. Mm. Så vi har ju även fört undan kristendomen ur sammanhanget. Och det tror jag gör att vi har svårare att diskutera religion överhuvudtaget och den typen av aspekter. Och då blir man väldigt nervös bara av att det dyker upp den aspekten. Och så dessutom kommer det då de som kastar sten på polisen därför att någon vill bränna en koran enligt med yttrandefrihetens regler. Alltså det blir oerhört känsligt för de sekulariserade och från vänster som inte vill erkänna att det finns värderingar i botten som inte bara handlar om dagspolitik så att säga, utan att det finns grundläggande värderingar. Ja, som yttrandefriheten är ju en sån. Va? Och det har man ju märkt det att även högt upp bland tidigare utrikesministrar så finns det ingen respekt för yttrandefriheten. Utan man säger, oj, någon hotar oss. Ja, då måste vi göra som de som hotar oss säger. Mm. Alltså, det är en total avsaknad av insikt om vad det här handlar om. Ja, alltså de framställer det som att det här är lite bråk ute i en förort. Och så kommer SD in med sina perspektiv och gör det här till en konflikt mellan det västerländska samhället och muslimer. Som om det inte skulle vara det. Ja. Alltså, vad håller ni på med? Pontus Mattsson, om du lyssnar på det här. Alltså, det här är helt ofattbart. Totalt utan kontext. Men att säga att det är SDs nidbild, att det är muslimer som protesterar, det tycker jag är ganska oförskämt mot muslimer. Jag menar, de protesterar ju för att de anser att deras religion, deras heliga skrift, skändas. Ja. Visst, det är inte alla muslimer som gör det, men de som gör det är ju muslimer. Och vi pratar ju nu om yttrandefrihet, om hädelselagar. Varför gör vi det? Jo, för att det är det som den här konflikten handlar om. Precis. Nej, men man erkänner varken då yttrandefrihetsvärderingen eller den muslimska värderingen. Nej, visst. Utan man liksom vägrar och se att det här finns. Visst. Och det är ganska problematiskt. För det är minst sagt problematiskt. Det går inte att komma runt att det är på det här viset. Och jag tror det är ju därför som Sverigedemokraterna har gått framåt i de här mätningarna. När många medier trodde att det här blir, när Sverigedemokraterna tar strid på det här sättet så kommer man att minska. För svenskar vill ju inte ha konflikt. Alltså, svenskar är väldigt konflikträdda. Ja. Att ta konflikt om känsliga saker, det leder ofta till att de partierna minskar som gör det. Men här är det så att allt fler svenskar förstår att det finns en grundläggande problematik som man måste diskutera och som andra liksom gör allt för att göra till annat. Det är de som bråkar och åker dit och bråkar. Liksom, som om... Ja, varför skulle man åka dit och bråka bara? Varför skulle det vara så? Vad är vitsen med det? Tar man bort Koranen och islam ur det här så blir det ju fullständigt obegripligt. Ja, visst. Att mammor, för det är det som har fastnat mest hos mig, det var ju under förra årets påsk då, att liksom mammor, ofta i slöja då, låter sina barn då, 10-åringar, kasta sten på polisen. Ja. Alltså det visar att det här är ett problem på en helt annan dimension än vad vi hade i Sverige förr med bråkiga ungdomar och som snattar och sniffar tinner och sånt. Det här är ett strukturellt problem att vuxna människor introducerar sina barn i att man ska vara mot den svenska staten, den svenska statens representanter i form av polisen. Det är liksom en helt annan dimension. Och den måste vi diskutera, men de gör allt för att... Ja, men de förnekar det nu. Det här är alltså Sveriges Radio som ni betalar skatt för att lyssna på. Sen kan det vara så att de i olika program har olika perspektiv. Mm. Men just i det här programmet så tar man alltså in en person. Man hade lika gärna kunnat ta in Expo. Mm. Alltså någon från Expo, de här antirasistiska organisationen. Som är rasister. Ja, alltså de förnekar ju totalt att Sverige har förändrats av invandringen. Mm. Invandringen, det finns ju inte. Alla som är i Sverige är svenskar. Ungefär på den nivån ligger de. Alltså de är totalt verklighetsförnekande. Och här ligger Pontus Mattsson på samma nivå. Och om Sveriges Radio och om mer vänsterpräglade analytiker ska vara så här usla. Så här usla så förstår jag att era partier, kära kollegor, Miljöpartiet och Liberalerna, där många av er hör hemma, ligger under 4%-spärren.
Alltså det här är så dåligt. Ja. Det här har ingenting med den verklighet som vi har att hantera idag i Sverige att göra. Ingenting. Och att man sänder ut det på Sveriges Radio, det är helt, det är ofattbart. Det är vad jag anser faktiskt. Det är en spegel av hur det ser ut, att man ser, kan vi inte förneka detta på något, istället för att säga, varför har det blivit så här? Ja, det här är ju varför är det så att det sker när man bränner en bok, att det blir den här typen av reaktioner? Ja, det beror på att det har kommit muslimer till Sverige. Ja, och så, alltså, man bränner Koranen, det är muslimernas heliga skrift, för att provocera, för att se om de är så intoleranta som alla då PK-Sverige säger att de ska vara, för vi är alla likadana. Mm. Och så visar det sig att de inte är det. Exakt. Och det var ju det man ville bevisa. Det. Och det beror ju på att de är muslimer och de tänker inte riktigt på samma sätt kring de här frågorna. Mm. Inte alla, jag vet, Nej. Men tillräckligt många. Precis. Och det är väl inte så svårt att se vilken verklighet lever du i, Pontus Mattsson? Mm. Jag förstår inte det. Nej, men det här är ju gamla dinosaurier från 80- och 90-talen. Mm. Som liksom det tidiga 90-talet, när det var lätt att ta de här enkla, förenklade bilderna av högerextremismen och deras narrativ och så vidare. Ja, just det. Och då var ju integration, var ju då, det stod på Invandrarverkets hemsida. Det var ju att vi som har bakgrund i Sverige, vi ska lära oss lika mycket om då... Mellanöstern och Mellanösterns kultur, ja. Som de ska lära sig om Sverige. Och att vi ska ta hand om dem. Ja, att det ska vara ett helt nytt. Va? Och det där är någonting som sitter fast från 1975, då det här blev officiell politik. Och många då, just vänster och liberaler, vill hålla fast vid, vid den utopin. Ja. Och den är omöjlig att realisera. Ja. Det är liksom en dröm som är fullständigt orealistisk. Ja, nu ska vi ta en kort paus innan vi går in. Just det, de tar ju upp också Jimmie Åkessons framtid. Ja. det är älsklingsämne för journalister att diskutera partiledarna och deras position och framtid. Men de säger ju det... Och det är Dagens Nyheters podd, va? Just det, precis. Mm. Och där säger man ju det, att man har ju frågat runt och man hittar ingen som är missnöjd med Jimmie Åkesson i Sverigedemokraterna. Och det säger man ju att det är väldigt ovanligt. Utan när man får prata utan att bli citerad, så brukar det i alla partier finnas kritik. Mm. Ja. Och de konstaterar också att det finns inga falanger inom Sverigedemokraterna som har olika riktningar som står mot varandra, som ju inte minst Liberalerna har. Ja, och du har ju det i Moderaterna också, även om de agerar inte utåt utan inåt, de här Reinfeldtsfalangen som motsätter sig allt som Kristersson gör. Och de säger ju också att Jimmie Åkesson har blivit en institution i svensk politik, och det förklarar varför han kan vara borta i 10 veckor, som just de anser att han har varit då från medierna. Ja, det kanske är bra att hålla sig borta i 10 veckor om man vill hålla ihop partiet, inte hålla på och bråka med allt och alla. Ja, precis. Nej, men, alltså, jag tycker det. Och särskilt när man har kommit till den position han, och de påpekar också att han har ju suttit 18 år, så att han har ju liksom skapat sig en tydlig profil gentemot alla i Sverige. Då är det ju helt rätt att liksom låta höja upp sig en nivå och låta andra ta dagspolitiken. Så går han in när det är riktigt viktigt, och då förstår alla i Sverigedemokraterna och väljarkåren och journalister, när han går in, då är det något viktigt. Och det är ju en oerhörd maktposition att kunna hantera det. Ja, det är ju det. Det är en oerhörd slagkraft i att göra det. Så där har de ju... Men de spekulerar väl ändå kring eventuella tronföljare? Exakt, de tar ju upp dels de gamla i det fyras gäng då, men de är ju jämngamla med Åkesson. Så det är lite, utan sen tar man ju upp Jessica Stegerud och Linda Lindberg då, som har klivit fram nu efter valet då. Men de menar ju det att förmodligen så kommer han ju sitta kvar rätt länge till. Så det är stor risk för att det blir som Tage Lander och Gunnar Hedlund och en del andra som satt över 20 år. Att det pekas ut kronprinsar och kronprinsessor, men de blir för gamla eftersom partiledaren sitter kvar. Så att de faller ur leken. Det var ungefär som Ludvig den 14 i Frankrike. Han efterträddes av sin sonsons sonson, tror jag. Det var så, de hann dö allihop. Liksom. Nej, men det var en ganska rolig tanke. Ja. Sitter man så länge så hinner man avverka ett antal förhoppningsfulla tronpretendenter. Ja, precis. Så kanske det kan vara. Det så därför är det inte, och det sa de ju också där, därför finns det inte så stor mening att försöka peka
ut någon. Och det tror jag är rätt, för det är liksom inte aktuellt. Men sen så nämnde de det då som är, och det tycker jag är en intressant och rimlig kritisk granskning, det är att de tittar då på Dansk Folkeparti, som Sverigedemokraterna själva har sagt är en förebild. Och när Per Kjærsgaard avgick, som hade samma roll som Åkesson har, då har de imploderat. Och de fick nu i senaste valet här i november i Folketinget i Danmark, så minskar de från 16 till 5 mandat. Och då vill ju en del i Sverige ta, då kommer Sverigedemokraterna att försvinna. Men då har man inte förstått dansk politik. För dansk politik är mycket mer volatil och rörlig än vad svensk politik är. Och där, jag hade i samtiden en artikel då i samband med det här som drog slutsatsen att invandringskritiska partier ökade i Danmark. Trots att Dansk Folkeparti minskade. För det så kom det nya, helt nya, 4 månader gamla partiet Danmarks Demokraterne. De fick 14 mandat. Alltså de fick nästan lika många som Dansk Folkeparti hade tidigare val. Va? Och det är ju den dynamiska... Då har ju de väljarna gått dit då kanske. Ja, exakt. Inger Ströjberg, den dynamiska tidigare invandrarministern i den borgerliga regeringen, som var oerhört kontroversiell. Hon körde ju hårt med olika linjer och att man ska göra asylprövningen utanför Danmark och så vidare. Och hon blev då för radikal för då det borgerliga partiet Venstre, så att säga. Så att hon lämnade det och bildade Danmarks Demokraterne och är då nu den som är väl mest dynamisk när det gäller att föra den här kritiken mot invandringspolitik. Och, men sen så har du också Nye Borgerlige som kom in i förra valet. De ökade till 6 mandat nu då, och de är ännu mer radikala än Dansk Folkeparti. Och sen så kan man räkna faktiskt Liberal Allians som också ökade. De ökade med 10 mandat. De har ju haft en mera... De kom in i Danmark för ett antal val sen. En absolut liberal-borgerlig politik, men de har också haft en kritisk hållning till att invandring ska bara ske, arbetskraftsinvandring som är till för Danmark någonting, så att säga. Så att, schablonbilden är ju annars att de danska socialdemokraterna har tagit den här invandringskritiken och så, på så vis har de dödat då högerpopulismen. Men den nationalistiska och invandringskritiska högerväljarna, de har hittat nya partier. Ja, det har blivit, jag tror att man kan säga så att det har blivit mer, det har ju varit mer accepterat i Danmark hela tiden än i Sverige. Ja, absolut. Men nu har det blivit då också en mer nyanserad debatt, så nu finns det då lite skillnader mellan då Dansk Folkeparti som är lite mer socialkonservativt då, och en del andra som är lite mer kombinerade med mer liberal politik, alltså ekonomisk politik. Så det har spritt sig på höger-vänsterskalan, de som är invandringskritiska. Och det kanske är en mognadsprocess. Så att säga. Min spontana kommentar här, det blir då att det som du sa, så i Sverige så är det mycket trögare. Ja. Alltså det enda parti som har kommit från ingenstans och kommit in i riksdagen, det var väl Ny Demokrati. Och de försvann ju lika fort. Ja, exakt. Sverigedemokraterna är ju ett nytt parti, men de har ju vuxit stegvis. Ja, så att det är ju inte alls samma. Och att det är väl det ena. Och sen det andra skulle jag säga att det som eventuellt skulle kunna liksom vara en splittring för Sverigedemokraterna framöver, det är ju det faktumet att man har gamla väljare både från vänster och från höger. Socialdemokrater och moderater om man förenklar. Ja. Den spänningen kan väl finnas. Även om jag tycker att Sverigedemokraterna just nu i alla fall har en tydlig, så att säga, mer... för nu kan man identifiera sig i förhållande till Moderaterna. Och när Moderaterna vill sänka skatterna för de rikare och vill sänka A-kassan, då håller Sverigedemokraterna emot. Ja. Så att det verkligen har hittat vad vi skulle kunna kalla ur det perspektivet en något mer vänsterpräglad roll i högersamarbetet. Precis, inom det samarbetet se till att det blir i höger-vänsterfrågan blir det ett mittenpolitik så att säga. Som genomför. Och jag skulle ju vilja att det blev så, både du och jag har ju kritiserat Göran Greiders ledare där han ville chockhöja skatterna med 400 miljarder kronor så att man kommer upp till att hälften av ekonomin går in i skatter. Och min tagning var ju den, de där 400 miljarderna, absolut det behövs mer pengar i välfärden, men det får inte ske genom skattehöjningar, utan det måste ske genom effektiviseringar och att man slimmar statsapparaten så att allting som inte är kärnuppgifter försvinner. Och jag är övertygad om att där finns 400 miljarder kronor
kronor. Och då kan man ju dividera hur mycket ska vi sänka skatterna med dem och hur mycket ska gå in i välfärdssystemen för funktionshindrade och sjuka och annat sånt där. Där skulle jag vilja se, och där borde det gå att samarbeta med Moderaterna, ja. För de har ju traditionellt sett velat ha en mindre stat så att säga. Och då genom att effektivisera och verkligen fokusera på kärnuppgifterna tycker jag skulle vara jäkligt intressant. Ja, absolut. Jag håller med. Det där är någonting som vi delar uppfattning här verkligen. Och jag menar, ett av dina första inslag på Riks efter att regeringen tillträdde, det var ju vilka myndigheter du ville lägga ner. Ja, just det. Precis. Men vi har ju inte sett någonting i den inriktningen än, så vitt jag vet i alla fall. Sen kan det komma saker, men det är klart att någonstans som Sverigedemokraterna, socialkonservativa partiet som jobbar mer på kärnuppgifter, sunt förnuft. Ja. Man vill bli av med den här feministiska folkuppfostran och så vidare. Kombinerat med Moderaternas traditionella skepsis mot den stora staten. Här borde man faktiskt kunna börja utmana det här stora statsapparaten, det. Även om det är svårt. Ja, det är det. Och invandringspolitiken är ju som sagt och problemen med islam är ju så att säga en sån där no-no, vi är inte de gamla att ta upp, liksom. Det är för jobbigt. Ja. Och det här är ju en annan sak som är för jobbigt. Traditionellt, för politiken har ju under, sen demokratins genombrott på 1920-talet så har det ju hela tiden handlat om att göra staten större. Ja, visst. Mer och mera projekt, mer och mer politiker som vill genomföra sin version. Ja, men det går ju inte nu. Och sen ett antal år, och det är det som Greider kritiserar, så har ju faktiskt då skattetrycket minskat lite. Ja. Därför att man har insett det. Väljarna vill faktiskt behålla en del av sin lön. Och man måste också göra det lönsamt för de som arbetar att arbeta. Så att det inte blir så att alla börjar gå på bidrag. Då får vi misär. Ja. Och så här måste man börja säga, nej, men nu har vi utvecklat under 100 år den här välfärdsstaten. Nu måste vi effektivisera, rationalisera, förbättra på alla. Och det finns mängder med punkter. Det finns mängder med kommunikatörer som är anställda, fördubblats på några år i kommuner och annat. De borde man kunna göra sig av med. Läkare och sjuksköterskor i Sverige träffar färre patienter än i andra länder. Varför är det så? Det borde kunna återupprättas så att vi får en bättre vård för svenska folket. Så det finns väldigt mycket som jag som ekonom tycker är spännande som man borde ta i. Men man vill hellre vara visionär, skriva trevliga pressmeddelanden än att vara, som jag har sagt någon gång, att politiken borde bli mer som revisor. Alltså att revidera den statsapparat vi har för att göra mer nytta för folket. Men då, om vi ska knyta ihop lite grann, så var det började med det här med invandringen och islam och ett etablissemang, kanske medieetablissemang, som motvilligt, liksom, de vill inte erkänna att SD har haft rätt. Och nu så ökar ju, vi har pratat om det, de ökar ju opinionen efter Richard Jomshofs tydliga islamkritik. Ja. Självförtroende. Just det. Agera. Det går. Alltså, driver man en högerpolitik här så verkar det faktiskt som att man belönas för det. Sen måste man driva den klokt naturligtvis. Självklart. Och visa ledarskap. För jag tror att det är en viktig del i det här också. Att Jomshof och inte Åkesson heller har ju inte backat. När all den här etablissemanget kommer. Vad förskräckligt. Så där får man inte säga och så vidare. De säger nej, men det här är en allvarlig situation. Och vi har principer att försvara i Sverige. Då får man en större cred och det, trovärdighet. Alltså. Trovärdighet. Och då tror jag också att de som inte har röstat på Sverigedemokraterna tänker efter, ja men det där låter ju rimligt. Ja. Och säger, ja men varför står inte de andra partierna upp för det? Alltså, det är ju så man växer. Det är och ledarskap, alltså vara tydlig, rak och som sagt inte backa, det tror jag är framtiden. Ja. Ska vi avsluta där? Jag tror det. Mycket att prata om, men intressant ämne. Ja, precis. Det är ju så. Ha det gott!